Hej allesammans och välkomna tillbaka till min kanal. Ni har önskat en uppdaterad full face av Kaja. Och det här blir då alltså recensioner på saker som jag har recenserat första gången när de släpps. Och nu blir det som en fortsättnings... vad ska man säga, sammanfattning, vad jag tycker etc. Och vi ska alltså prata full face Kaja idag. Och jag hoppas att ni är lika taggade som jag. Jag har redan satt bort luggen och nu hoppar vi in. Idag tänker jag att vi börjar med ansiktet. Jag brukar vanligtvis börja med ögonen, men jag ska göra någonting ganska simpelt on brand för Kaja, tänkte jag. Alltså ganska mjukt. Så att jag börjar med ansiktet. Och vi ska börja med att prata om hudvården, tänkte jag säga. Det ska vi absolut inte göra. Vi ska börja med primer, och det här är deras Red Carpet Prime. Och jag har redan gjort hudvården. Jag håller på att testa ett nytt solskydd idag. Det är Avenes nya. Men det jag kan säga rakt upp och ner så här är att Kajas hudvård funkar inte för mig. Jag är jättesugen på att testa sheetmaskarna, men jag beställer dem nästa gång jag ska beställa från Kaja liksom. Och jag tycker, hudvården var ingenting för mig helt enkelt. Jag tycker att jag har gjort en bra uppdaterings, vad heter det, video om det. Kaja har så mycket bra produkter och jag tycker helt enkelt att hudvården inte var on brand. Jag tyckte helt enkelt att de inte var för bra, eller att de inte var bra nog för att vara Kaja liksom. Prime däremot, Red Carpet Prime. Magnifik, alltså jag älskar denna. Under alla mina favoritbaser. Den ger en fin lyster, alltså den är så god. Jag märker att den drar lite på huden nu. Jag kan säga att det inte är primers fel, utan det är det här solskyddet. Jag tror inte att det är en ny favorit hos mig. Jag ska ta lite till för det känns som att den har sugit upp bra. Nej, men jag gillar den här jättemycket. Super super fin lyster. Sitter jättefint under alla typer av produkter. I really like it. Red Carpet Prime i alla fall, jag har bara bra saker att säga. Superfint lyster, får sminket att hålla jättebra. I really love it. Sen brukar jag köra en omgång med setting spray mellan primer och foundation. Det är bara personlig preferens. Jag tycker att det funkar jättebra. Jag ska bara hålla tillbaka mitt hår lite grann. Det här är That Dewy Look. Jag gillar de två första setting spraysen jättemycket. Den senaste som släppte, 24 Hour, den tycker inte jag ger riktigt lika fin finish på huden, så därför föredrar jag That Dewy Look, eller vad den här heter nu, Extra Hydration. Så som sagt, lite setting spray bara för att ge lite extra fukt till basen. Få allting att smälta ihop. Det fäster också primern bra tycker jag. Jag gillar det alltid att köra liksom ett lager. Och ni ser ju här, nu är den blöt, men kolla vilken lysterbomb det blir med de här två produkterna. Jag gillar dem jättemycket. Det här tycker jag är två utav Kajas absolut bästa produkter. Sedan älskar jag deras BB-stick. Det har jag pratat om massor av gånger på kanalen. Jag brukar använda dem titt som tätt. Och jag har 10V och 30V. Och 30V är min bronzerfärg. Inte contour, för den är alldeles för varm. Men det är typ min mörkare färg. Och 10V är min foundationfärg, om man säger. Speciellt nu då när jag är som allra ljusast. Och jag gillar att dra den här på huden direkt när setting sprayen inte ens har sugit in sig. Och jag kör den här sticket. Den glider runt lite mer när det är, vad heter det, setting spray på huden. Så det är därför det känns som att jag går över samma ställe många gånger. Den här är snart slut. Men jag gillar den här så himla mycket. Jag tycker att det här är en av Kajas bästa produkter. Punkt. Super super bra. Jag brukar applicera den mörkare färgen, alltså bronzerfärgen som jag använder den då. 30V. Direkt, ni ser ju hur mörk den är på mig. Den är mer än tillräckligt mörk. Och de brukar jag blända in ihop tillsammans eller samtidigt liksom. Jag brukar också lägga lite grann på min näsa, för att jag vill inte att den ska vara lika platt, så att jag får lite mer färg i mitten av ansiktet, där solen ofta slår först liksom. Ja, det här är Kaja F06 och jag börjar bara med att sprida ut det här lite grann. Och jag gillar en ganska fluffig pensel till det här, och sen kommer jag gå över med svampen. Angående Kajas pensel så tycker jag att de är bra. De är absolut inte dåliga på något vis. Jag tycker bara att de är ingenting jättespeciellt. Jag föredrar mina från Hiccup eller Flare eller så. Jag tycker att man får lite mer för pengarna. Och sen saknar jag några typ varianter utav penslar. Det gör inte så jättemycket. Alltså alla märken som har penslar kommer ju ut med lite, vad ska man säga, nya penslar hela tiden. Och det gör ju Kaja också. Så det kommer säkert fler med tiden. Och nu bara grov blandar jag ut den, eller vad jag ska säga. Fördelen med en krämprodukt som BB-sticken är på min torra hud är att de torkar inte ut min hud överhuvudtaget. Utan det ligger fint och är återfuktat hela dagen. Speciellt om man använder den tillsammans med en... Åh gud, jag tog på en ny parfym som inte jag haft innan. Jävlar vad gott den luktade.
Nej, men fördelen med en krämprodukt är ju verkligen att du kan jobba med den under en ganska lång tid. När jag har bara dragit ut det lite så här så går jag över med svampen. Det här är Kaja Cosmetics deras svamp. Såklart, vi kör ju fullface av Kaja. Och det här tycker jag är det bästa verktyget de har. Jag tycker jättemycket om svampen. Jag tycker att den är jätterimligt prissatt. Jag tycker den här är riktigt bra. Alltså verkligen riktigt bra. Det är en av mina absoluta favoritsvampar faktiskt. De brukar vara slutsålda, men jag tror att de har haft lite mer i lagen nu på senaste. Tycker jag att jag har sett. Men jag har inte beställt någonting från Kaja sedan de släppte ögonskuggorna, tror jag. Jag älskar i alla fall hur BB-sticket sitter på ansiktet. Och jag kan också säga det att jag har ingen concealer ifrån Kaja. För att jag hatar ju den matta de släppte. Alltså, with a burning passion. Alltså, jag är supertorr. Och den funkar helt enkelt inte på min hud. Jag har hört det av ganska många. Men jag har också hört en hel del människor som säger att de tycker om den. Jag har dock rensat ut den, för jag kommer aldrig använda den. Så jag kommer ta en annan concealer. Jag tror att det är det enda som jag kommer använda på ansiktet. Egentligen känner jag inte att jag behöver någon concealer. Men ögonskuggsbasen ifrån Kaja är ju genomskinlig. Och jag har ganska mycket pigmentering här på mina lock. Nu drog jag över lite BB-stick, men jag ska i alla fall köra lite concealer ifrån ett annat märke innan vi fortsätter. Men jag gör det förresten precis innan pudrarna, för jag har två krämprodukter till. Och de här vill jag prata om. Vi börjar med blushsticket. Det här är ju en av Kajas senaste släpp och också en av Kajas bästa släpp, tycker jag. Det här är Kajas blushstick i Cotton Candy. Den här färgen älskar jag. Alltså, jag tycker att den är så jävla fin. Formulan på de här är också superfina. Jag pratar ganska bra om dem i videon när jag testade. Jag har också pratat om det ganska mycket mer på typ min TikTok och lite så. Men jag älskar verkligen den här färgen. Jag tycker att den är så fin. Och jag tänkte att vi ska använda de här lite mer rosiga tonerna och göra en sotad liten look sen. Väldigt så här enkel glam look typ. Och ja, jag tycker bara att den här är så jädrans fin. Vad tycker ni? På min hud tycker jag bara att den smälter bara in helt magnifikt vackert. Och jag tycker verkligen, nu har jag ändå här ganska många olika blush-formulas i ansiktspaletterna, i singelmatta, singel typ lystriga och så. Men alltså, den här är så jädrans fin. Jag tycker att de har gjort ett riktigt, riktigt bra jobb med de här sticken. Och det är samma sak med highlighter-sticket. Den här har ni bett mig om en uppdatering på, för jag tror inte att jag pratat om den så jättemycket. Det här är Kaja Cosmetics Glow Stick i Pearl. Och de här är nog som sagt inte pratat jättemycket om. Istället för att svepa med de här så gillar jag att ta svampen, liksom gå över den här så att det kommer produkt på, och sen stampa lite grann på min hud, snarare än att dra ett stripe. Och jag vet inte varför. Jag tycker bara att den här formulan är lite hårdare än blush-sticket. Sticket är lite krämigare, men kolla bara vilken otrolig lyster det blir i huden. Men jag tycker att de här är jättefina. Jag tycker inte om den flytande, varken bronsen eller highlighten. Men krämprodukterna gör dem så himla bra. Inte krämprodukterna är de jättebra, men inte flytande tycker jag. Och då är det återigen personlig preferens. Men de här två ihop har jag använt en hel del. Om ni kikar på min Instagram så vet ni att jag brukar prata om dem. Och det var väl de enda krämprodukterna, tror jag, till mitt ansikte som jag tycker förtjänar en liten extra omgång. Jag tar bara lite grann av Make the Makes senaste concealer. Jag tycker den är riktigt, riktigt bra. Jag lägger inte concealer någon annanstans. Jag känner att BB-sticket gör ett jättefint jobb att jämna ut min hud tillsammans med de andra produkterna. Jag sätter då det här lite grann, och det här är inte heller någon hemlighet. Att jag älskar sen de släppte loose powder. Jag har ju den matta och den glowiga. Och jag kommer använda den matta först. Och den här har jag använt ganska mycket till puder på senaste. Det här är F08. Jag tror att den egentligen är tänkt för highlighter. Men jag gillar den med puder. Så först ser jag då till att det inte har satt sig någonstans. Så jag pluttar ut lite. Och sen duttar jag först fram lite puder och sen slår jag försiktigt bort. Den här är superfluffig och super mjuk, alltså den är inte så tät. Så den är väldigt tacksam att jobba med när det kommer med såna här typer av produkter som man bara vill ha lite grann av. Och sen slår jag liksom bort överflöd. Sen så ska jag lägga ögonskuggsbasen så uppe, så jag väntar där uppe till lite senare. Jag kan tänka mig att det är så att jag behöver sätta lite grann, eftersom jag planerar att göra en sotad liner och så. Och inte på hela locket, men jag kommer dit sen.
Om det är någonstans som jag tycker att jag är lite glansig, kanske mitt i pannan eller på näsan. Jag gillar ju det, men om man inte gör det, då brukar jag bara dra lite grann. Det finns också tillfällen där det kanske inte är perfekt. Om jag vet till exempel att jag ska röra mig väldigt mycket så att jag blir svettig och så. Då är inte alltid det ultimat. Men jag älskar pudrarna och glowpudret är fenomenalt. Det är så himla fint verkligen. Det har liksom en, ska man säga, den har som en fin lyster verkligen. Inte något typ av skimmer. Nu vill jag använda lite ändå. Jag tar en större fluffig pensel. Det här är F04. Jag sätter nog lite här runt då. Nej, den här är så jädra fint och får sminket att hålla hur fint hela dagen som helst utan att se greasy ut eller typ glittrig på något vis, inte på foto och ingenting. Riktigt fina, pudrarna är superfavoriter från Kaja, måste jag säga. Jag tänker också att jag ska prata om den här. Jag tror ju att det här är någon typ av limited edition grej. Men sist jag tittade, nu gjorde jag inte det precis innan det här, så fanns den fortfarande att köpa på hemsidan. Men det här är alltså Kaja Cosmetics deras sommarkollektion från förra året. Den här otroligt vackra när Bianca sjöng Blomstertid och så. Jag älskar den här jättemycket. Den här har varit med mig otroligt mycket faktiskt. Vilket är, alltså den här har allting som jag behöver. Och jag tror att jag tänker ta lite utav, jag brukar blanda båda de här två här uppe. Slå av. Jag gör det på samma pensel som jag precis använde. Och sen tror jag kanske att jag förstärker min brons lite grann. Så att vi får lite mer av ett brons. Nu när jag har lagt på, oj. Vad mycket det blev där då. Nu när jag har lagt på allt annat smink och liksom rört mycket. Så har den här första bronsen, gud vad mycket det blev där. Så har den här första bronsfärgen försvunnit lite grann liksom. Och sen går jag alltid puder, kräm, doesn't matter, alltid över den. Med en svamp, speciellt när jag har en så krämig bas. Det smälter liksom in allting helt perfekt. Men alltså jag tycker om den här paletten så mycket. Och det gjorde jag också när den släpptes. Men den har verkligen växt på mig. Jag tycker att den är jättefin. Om jag känner att jag vill ha mer av en highlighter sen. Eller vill fästa mitt rouge så lägger jag det över. Men jag ville verkligen bara prata om den. Att jag tycker att de här paletterna är mycket bättre än fyrpaletterna. De är bättre komponerade, bra valda. Jag gillar förpackningen bättre. Jag gillar allting med de här bättre än de andra ansiktspaletterna. Som jag faktiskt inte är jättestort fan av. De är inte dåliga kanske. Men jag tycker att de har lite konstig färgval och så. Det är inte typer av färger jag hade valt ihop. Inte ens... Som professionell makeupartist liksom, när jag sminkar andra så är det inte färger som jag typiskt hade valt ihop liksom. Och sen tror jag, alltså jag tror typ inte vi har pratat så jättemycket om brynprodukterna från Kaja. Men jag gillar verkligen dem. Det är bara det att det inte riktigt är den typen av produkter som jag använder längre. Pennan är trevlig. Nu har jag en lite mörk penna tror jag, men jag tänkte att jag skulle fylla i lite grann ändå. För att jag köpte ju de här när jag fortfarande har svarthårig. Men pennan är härlig, den är lätt att jobba med, jag gillar spoolin. Den är inte för pigmenterad, jag ska fylla i lite hål här. Den är inte så pigmenterad att den är svår att jobba med. Så att det blir liksom streck så. Ni ser att jag kan liksom imitera samma typ av flow i mina bryn som jag har. Och jag gillar bara att använda den för att liksom fylla i allting för att göra dem lite. Ja men på några ställen har jag lite större hål liksom. Och man kan absolut trycka i som jag gör här liksom för att få ett hårdare bryn om man föredrar den looken. Men jag gillar ett ganska fluffigt och stort bryn. Desto större desto bättre liksom. Men fluffigt. Jag tycker pennan är jättebra men framförallt clear brow gelet är jättebra. Jag gillar hur liten och kompakt den är men den är ändå lika mycket produkt som andra i sin prisklass liksom. Och den har en jättefin... Finish, den är inte glansig men den är inte heller matt så att det ser ut som att jag har puder i mina bryn. Och den får mina bryn att hålla. Jag kan inte riktigt göra den här brow lift lamination, du vet. Att de står åt alla håll. Men det är inte heller, jag tror att det är många av er som gillar den här typ mer klassiska brow gel looken liksom. Att man bara vill att brynen inte ska stå neråt. Och det tycker jag att den här bryngelén gör superfint. Jag har pratat om det här förut med några av mina makeupartistkompisar och så. Det här är en typ av produkt som jag lätt skulle kunna tänka mig ha om slash när jag börjar frilansa igen. För jag tycker att den är otroligt trevlig att ha att jobba med. Så bryngelén och brynpennan, suveräna. Jag har ingenting egentligen att gnälla på. Jag vet inte om det är någonting som jag har gnällt på dem innan. Och jag kommer inte riktigt ihåg hur färgsortimentet ser ut. För det är ju ganska länge sedan de här släpptes. Men jag tycker att pennan är
lättjobbad. Den är vaxig nog att den sitter hela dagen, den inte smetar ut sig. Men den är inte för pigmenterad att den kommer att go crazy bananas. Om man inte vill det, man kan ju givetvis ta i och bara, du vet, göra ganska tydliga bryn. Men jag tror att de flesta av oss inte gillar eller vill ha den looken längre. Men jag gillar ändå att det här är för mig ett väldigt naturligt bryn. Fyller i lite där man har hål och lite bryngelé. Och det tror jag är en look många går efter. Ingen hemlighet att Kajas lösskuggor, såna här, eller singelskuggor, det gick inte hem så mycket åt mig. Men det har inte paletterna heller gjort. Så är det någonting som jag önskar verkligen att Kaja skulle göra, om göra bättre, så är det ögonskuggor. Men nu är vi på ett full face Kaja. Och jag har lovat att jag ska visa dem i alla fall en gång till i en video. Så jag tänkte att jag skulle göra en liten sotad moment. Och jag tänkte att jag skulle börja med, det jag ska säga är att ju mer jag har tittat på det här, jag tyckte att färgerna var tråkiga, minns jag, när jag recenserade de här. Men det som jag typ inte tänker på eller sådär, som jag gillar så mycket färg och så, det är ju att ni faktiskt tycker om det. Alltså det här normala, nej, normala, blått är också normalt, jag menar neutrala och mjuka. Så jag tänkte att jag skulle göra något sånt. Men jag börjar i alla fall med ögonskuggsprimern. Den tycker jag är okej. Jag tycker inte att det är några större fel på den. Förpackningen, jag lägger bara lite grann här nere nu. För att jag ska ju ändå ha som en sotad line, jag lägger ut den lite grann så här. Jag tycker att den här funkar bättre på folk som är, jag har inte några Kaja ögonskuggspenslar, jag orkar inte leta efter dem så jag skiter i dem idag. Inte för att de är dåliga utan för att jag hade dem precis här. Jag tycker att de här i alla fall är, det är en bra ögonskuggsbas. Den är bra om man är torr, den är bra om man är normal, men det är ingenting speciellt. Och hade jag fått välja igen så hade jag inte valt den här. Med det sagt, om det är den här som erbjuds och jag inte har någonting annat, då skulle jag använda den. Förstår ni då vad jag menar med motivation? Sen tar jag bara kanske inte riktigt en så stor fluffig, eller? Ja, spelar väl ingen roll i och för sig. Ja, oh, nej, jag vet inte. Jo, jag gör så, nej. Nu hoppar jag lite mellan märkena för en del av mina penslar är smutsiga. Nu tar jag färgen Matte Eyeshadow i Cuddles. Den här tycker jag bäst om av alla Kaja penslar. Eller Kaja skuggor. Den har en superfin, nästan, vad ska man säga, nästan lila underton. Som gör sig väldigt, väldigt fint som en basskugga. Nu ser ni att jag sätter ögonskuggsbasen, för skillnaden när jag gör en sån här lite lättare look är att jag inte vill ha en för kladdig bas, för då blir det kanske lite för pigmenterat. Och den här drar jag upp egentligen hela vägen, även där inte ögonskuggsbasen är, för den här får gärna synas. Men det här är nog min favoritfärg av alla skuggorna från Kaja. Jag tycker den här är jättefin. Och den är, det här, ja, det är en riktigt bra sätta locket skugga. Jag brukar tycka att många såna här är lite för krämfärgad, alltså lite ljust beige, ljust gula typ, och det passar inte riktigt på min hudtyp eller min hudton. Nu syns det liksom att jag har någonting på locket men ingenting som wow, förstår ni vad jag menar? Sen ska vi då börja med den svarta. Det här är Marrakesh och jag tycker liksom inte att den här är så svart. Alltså jag har pratat om det förut, jag kommer prata om det igen, men skuggorna är liksom inte de är liksom, de är mjuka, men de är liksom, jag vet inte om det är så mjuka skuggor som man vill ha liksom. Men jag ska börja med Marrakesh i alla fall. Och jag har fått den att funka, jag har verkligen försökt att testa dem, men jag tycker att det är lite för mycket jobb för vad det är. Och den här börjar jag med att stämpla bara, jag fokuserar på i ytterkant mest, för det är där jag vill ha den. Och sen drar jag bara ut den lite grann i vingad, för att jag ska sota mer här, jag vill inte ha för mörkt, utan jag tänker att det här ska bli en ganska, jag gillar ju som sagt verkligen den här färgen, det här är Sugar, så jag tänkte att jag skulle fokusera på den som en sotad moment. Men jag tänker att det här kan få vara som en liten fake eyeliner, om ni förstår, i botten liksom. Här är det jätteviktigt att ni verkligen trycker ner den svarta hela vägen ner mellan fransarna. För det första så kommer det bli en fransmarkering som alltså betyder att ni nu drog jag in den här lite längre än vad jag gjorde på den sidan. Då får jag väl dra in den här lite då. Och jag använder bara en platt snedskuren pensel. Just det här är Angled Eyebrow ifrån Hiccup, som jag faktiskt föredrar till ögonskugga snarare än eyebrows.
Det behöver inte vara perfekt någonstans för att ni ska fortsätta att sota. Och jag kommer gå in med ytterligare en hickapensel. Kaja har en väldigt, väldigt lik den här. Men den är liksom ganska stubbig och ganska tät. Men den är ändå fluffig nog att den kan sota in lite grann. Sen kommer jag tror att jag ska ha en skugga här emellan, jag är inte riktigt säker än. Men jag kommer i alla fall gå till den som jag vill ska vara huvudfokusen. Och det här är alltså Sugar. Och den här tycker jag är jättefin och den matchar också rouget som jag använde innan väldigt mycket. Jag kan också säga att den är väldigt, väldigt lik matte pink i Summer Collection paletten. Den har jag använt som ögonskugga flera gånger. Sen då så klappar jag på den här lite först och sen börjar jag sota upp den här. Jag tänker som sagt att jag ska ha en färg till mellan, men jag börjar med de här två som blir liksom mörkheten och det rosa. Och svaret är, de här skuggorna är liksom inte, jag vet inte, jag tror att jag blev mer besviken förra gången än någonting annat. För att jag hade förväntat mig att de liksom hade, åh nu släpper de singelskuggor, nu kommer de göra det nytt och bättre och så. För de hade inte släppt ögonprodukter på så himla länge, alltså ögonskuggor. Och sen så tror jag bara att jag blev lite besviken. De här är inte värdelösa kanske, men jag hade ju inte köpt dem igen och det är ingenting jag rekommenderar heller. Med det sagt, ni hör ju hur jag pratar innan, jag tycker väldigt mycket om väldigt mycket av Kajas produkter. Och jag tycker att de får ganska mycket onödig skit liksom. Men de här är ok. Jag tar samma skugga lite grann på en stor fluffig pensel, det här är Sigma E40. Och sen så bländar jag den uppåt så lite eller så, ja, så lite eller mycket som jag vill. Men det är bara för att jag vill se till att den är ordentligt bländad uppåt. Det här är också en grej, jag har väldigt korta naglar nu för att vi håller på och flyttar. Men alltså, det här förbannade, du vet jag får inte upp de här. Alla andra bara klick klick, men jag fattar inte hur de gör. För mig tar allihopa de här 50 år att öppna. Och jag kan inte svara på vad det är. Så jag kör alltså Cherie då som är en lite mörkare, jag vet inte om man ska säga. Jag tycker inte att det är en brun riktigt, men jag vet inte om jag skulle kalla den röd heller. Så rödbrun av något slag, på samma pensel på båda sidorna av den så att jag kan sota ordentligt, jobba med tippen på den. Och sen kommer jag sota den här emellan de två. Jag avslutar med att köra den svarta längst ner, bara sota den lite grann. Så att den får ändå sin skarphet lite grann längs med fransraden. Och sen, voilà. Som sagt, de är fina, men de är bara OK-fina. Ingenting mer än så. Och mer än så kan jag faktiskt inte ge dem, alltså. Sen tycker jag dock att jag tar den mörkare highlighten av de två, eller kanske blandar dem lite i den här. Och lägger lite grann under brynet så att det blir någonting som skimrar lite grann. Och sen tror jag att vi lägger lite grann i inner corner. Och den får inte vara för ljus, för då tar den all fokus. Men bara så att det är lite grann. Något som händer, det tycker jag är fint. Sen ska vi prata om mascara. Den enda mascara som jag har testat är Kaja Next Level. Och det var också den som jag testade i vad jag tror blir förra Kaja-videon. Och jag har inte testat de andra, men den här lilla concealern gör att jag skulle kunna tänka... Concealern? Den här mascaran skulle kunna tänka... Alltså göra att jag skulle kunna tänka mig att köpa de andra. För den här är så himla bra. Jag kommer att ha lösögonfransar idag, som jag för övrigt också hoppas verkligen att Kaja kommer släppa snart. Men den här är jättetrevlig. Separerar jättefint, ger jättefin längd och så. Eftersom jag ska ha lösögonfransar på mig så kommer jag bara ta ett tunt lager. Men jag tycker att det är en väldigt, väldigt fin mascara. Den har hållit jättefint. Jag tycker nästan att den är bättre nu än när jag öppnade den. För den har liksom fått torka till sig lite grann. Så att den greppar tag lite bättre. Men det här är alltså ett tunt lager, jag tror kanske inte att ni ser så mycket. Men jag tycker i alla fall att den här är jättebra. Och den här skulle jag definitivt kunna tänka mig att köpa igen. Nu testar jag nästan alltid ganska mycket, eller concealer hela tiden. Mascara, alltså jag har ju liksom, ni ska ju bara se här vad jag har. Det här är bara de jag har öppnade framför mig just nu. Det är sällan jag köper samma mascara två gånger. Jag har alltid den hemma som jag älskar. Och sen testar jag nya hela tiden. Men jag tycker den är super trevlig. Och jag skulle definitivt kunna tänka mig att köpa igen. Vilket jag tycker är nice. Jag ska sätta på mig ett par lösögonfransar. Och vi kan väl göra läppen först. Jag tänkte säga det att
Kaja har ju flera stycken olika läppformulas. Det här är de tre, har de fler sorter? Kanske. Men de släppte i alla fall läppstift samtidigt som de släppte. Jo, men de borde ha ett till sort. Det här är Splendor Series. Jag tror att det här är typ som deras satin läppstift. Sen tror jag att de har en mattare. De vet jag inte riktigt vad jag tycker om jag ska vara ärlig. Jag använder de här väldigt mycket. Och lip oilen och läppglansen är jättefina. Och jag tänkte att jag skulle börja med min favorit. Det här är Britney's Fave ifrån... kolla bara. Ifrån de här lite satinigare läppstiften. Jag hoppas att de släpper något sånt här, ni vet, färgade läppbalsam historien som ni vet att jag älskar. Eller typ jätteglansiga läppstift typ. Men de här är så himla fina. Jag har två favoriter. Det är den här som jag använder allra mest. Och sen har jag en till som är lite mer åt det bruna hållet. Som inte jag kommer på namnet på nu. Men det här är i alla fall Britney's Fave. Och den här ser ni att jag har använt ganska mycket för att vara jag. Ni får tänka på hur mycket jag testar och så. Jag hoppar tänderna. Men jag tycker om den här supermycket värd med den här krona. Samma sak med både lip oilen och läppglansen. Jag tycker att de är jättefina. Jag kommer använda lip oilen idag. Det här är Juicy. Och jag använder ofta The K. Den har jag alltid typ i min handväska. Den är där just nu. Men Juicy är också jättefin såklart. Läppoljorna är ju lite mer återfuktande än läppglansen är. Och läppglansen är lite mer typ skimrig eller lite mer, jag vet inte vad man ska kalla det. Glossy. Luktar jättegott. Nu spillde jag lite lipgloss på mig själv. Men jag tycker i alla fall att de gör läppprodukter super, super bra. Men jag tar på mig ett par lite fransar, en snabbis och sen ska vi sammanfatta. Och här är då det färdiga resultatet. Jag tog på en halv frans, eller jag har klippt sönder en halv frans Nova ifrån Depend. De är excellent, de är så himla bra. Och det här är då det som jag tycker är lite recap på Kaja Cosmetics. Alltså de har så mycket bra grejer. Alla företag har några saker som man kommer tycka bättre om och några som man tycker sämre om. Några av mina absoluta favoritmärken är inga undantag för det. Och jag tycker att Kaja gör ett roligt jobb. Det ska bli kul att se vad de släpper 2022. Jag kommer definitivt att testa kitmaskarna, men jag kommer beställa dem när jag beställer nästa gång de släpper någonting. De sa ju under 2021 att de kommer släppa någonting varje månad. Det gör de inte under 2022. Det enda de har släppt i år är väl kitmaskarna och nu är vi på mars. Men jag kan tänka mig att vi kanske får någonting den här månaden som är lite extra kul. Hoppas verkligen det. Skulle vara super, super roligt. Tack för att ni kikade på dagens video. Glöm inte bort att ni jättegärna får prenumerera. Och just nu så håller jag på att flytta, så videorna kommer lite huller och buller, lite successivt. De kommer lite, du vet, det blir flyttvloggar, det blir massa kul sånt. Så ni har massa roligt att se fram emot på kanalen. Tack för att ni kikade idag. Glöm inte bort att prenumerera. Hejdå!